Hej och välkomna till Mittuniversitetet. Mitt namn är Sandra Persson Lindgren och jag går sista terminen vid Mittuniversitetets risk- och krishanteringsprogram i Östersund. Dagens webbinarium ska handla om livet som student och tanken är att ni som är sugna eller nyfikna på att studera ska få en inblick i hur det är på Mittuniversitetet. Med mig idag så har jag både en student och en av våra duktiga studievägledare. Och under hela webbinariet så går det jättebra att ställa frågor via vår Q&A-funktion som ni hittar längst ner här i Zoom. Vi börjar med att välkomna Gabriel Eriksson Salin som läser personal- och arbetslivsprogrammet vid Campus i Östersund. Välkommen Gabriel! Hej, det är troligt att vara här. Vad bra. Det tycker vi också. Det är bra att du är här. Innan jag ställer några frågor till dig, Gabriel, så tänkte jag att vi skulle gå en liten rundtur på våra campus. Så häng med här så kommer en film. Hej och välkomna till Mittuniversitetet. Jag heter Anna och det här är Erik. Vi pluggar båda på campus i Sundsvall och i Östersund finns det till. Mitt i Sverige. Två små levande storstäder. Det gillar jag. Jag gillar att vara nära hem till min familj samtidigt som jag trivs väldigt bra i mitt nya hem. Nu vill vi visa dig våra fina campusområden. Och förklara varför just du ska välja Mittuniversitetet. Nu kör vi! Något som Mittuniversitetet verkligen lever efter är närhet. Det är deras grej. Ja, och det lever man verkligen upp till. Det är nära till allt. Till restauranger, till naturen, till shopping. Ja, verkligen allt. Ja, och är du en sån som gillar att vara i fjällen, då är Mittuniversitetet något för dig. Östersund är bara ett stenkast bort från både Åre och Bydalen. Oh, jag som älskar fjällen. Men vi börjar i Sundsvall och vid Studenthälsan, som finns till för att du ska kunna känna dig trygg och alltid få hjälp. Ja, på Studenthälsan kan du få hjälp med det mesta. Till exempel din rädsla med att prata inför människor. Ja, och sitter du på en bra affärsidé, då ska du vända dig till Mion Innovation, som gärna hjälper till. Och för dig som vill plugga utomlands, då finns internationella avdelningen där för dig. Vad är det mest centrala under hela studietiden på campus, Anna? Kanske alla fikastunder med kompisar? Absolut, men jag tänkte faktiskt på biblioteket. Här kan du förutom att plugga i en lugn miljö, naturligtvis också låna böcker, både här i Sundsvall. Och här i Östersund kan du få hjälp med att söka information eller skrivhandledning. Det är din utbildning som räknas för Mittuniversitetet. Så oavsett vilket campus du hamnar på så kommer du att bli nöjd. Ja, och om du inte har möjlighet att flytta eller om din livsstil passar bättre med distansstudier så är också då Mittuniversitetet rätt universitet för dig. Om du flyttar till Sundsvall eller Östersund så har båda kommunerna bostadsgaranti. Du som student garanteras alltså en bostad. Kul att du hängde med på vår rundtur. Och kom ihåg att till oss är alla välkomna. Här får vi vänner i olika åldrar och från alla delar av världen. Hoppas vi ses snart. Hej då! Så där, då är vi tillbaka från rundturen på våra campus i Östersund och Sundsvall. Och då tänkte jag att vi skulle ställa lite frågor till dig, Gabriel. Du går ju personal- och arbetslivsprogrammet idag. Jajamän. Och Mittuniversitetet har ju väldigt många program och kurser. Hur kommer det sig att det blev just personal- och arbetsliv? Jo, jag har jobbat inom HR tidigare. Jag jobbar som coach på ledningen på Webhelp Nordic i Göteborg. Så jag jobbar som quality coach där ett bra tag och hållit utbildningar och jobbat som coach då mot individerna som jobbar på arbetsplatsen. Och då så tänkte jag, nej men det kanske skulle vara roligt att skaffa en utbildning inom det här området. Och sen så retade jag runt på olika områden och hittade då här på Mittuniversitetet som fokuserar på psykologi och sociologi, som är det enda stället som är personal- och arbetsliv i Sverige som faktiskt fokuserar på de två och inte företagsekonomi. Så det var ett ganska självklart val för mig, för jag är inte så jättebra på matte. Okej. Det kan ju vara väldigt intressant just de psykologiska bitarna, för det är väl att hantera människor som det handlar om. Exakt det handlar om, och att lära sig att läsa personens kroppsspråk för att se till att de känner sig bekväma på arbetsplatser inom intervjuer och liknande. Så att ha grundläggande psykologi och sociologi, det hjälper verkligen.
Då får du ta och recensera mig sen då. Med dina kunskaper tänker jag. Nej, men hur, just Östersund då? Hur blev det, varför blev det just Östersund? Var det för att utbildningen fanns här eller fanns det andra saker som lockade också? Det var framförallt att utbildningen finns här. Jag är personligen inte en människa som är ute så mycket. Men det var framförallt att utbildningen fanns här och sen också att min släkt är härifrån. Så jag vet att det finns en jordgubbsplockningsställe, gård utanför Östersund som väldigt många åker till. Och det är min gamla släktgård. Så min släkt har bott här sedan mitten av 1800-talet ungefär. Och väldigt många bor fortfarande kvar. Så det var väldigt roligt att komma hem till ett ställe man besökte när man var ung. Och sen är det också fantastiskt att det är bostadsgaranti som det inte är på många ställen i Sverige. Ja, jag tänkte precis fråga dig om det var så att du då flyttade från en annan stad. För det är ju verkligen det är skönt att ha bostaden löst när man börjar studera. Och det är ju väldigt fint att Mittuniversitetet tillsammans med kommunen erbjuder det för inflyttande då både i Östersund och Sundsvall. Så det är väl ett plus om något, tänker jag. Sen, jag menar, om man nu är en person som gillar att vara i naturen, då är ju där. Då är det ju perfekt. Ja, exakt. Skidåkning, alla helger som går, utsikt över fjällen, ja, så. Ja, verkligen. Men såklart, det går ju att vara inomhus också. Ja, det gör det ju. Och är man en person som gillar att vara inomhus, då finns ju... Det finns ju hur mycket som helst när det kommer till exempel vid restauranger och liknande. Jag är inne i en hobby som heter cosplay. Det finns en cosplaygrupp här i Östersund som har en verkstad där vi jobbar tillsammans i verkstaden. Det finns jättebra HBTQIA plus representation tillsammans med RFSL Ungdom exempelvis. Så det finns väldigt mycket man engagerar sig i andra områden som jag gör som man kan göra här i staden också. Ja, kommer du precis som jag från lite större städer? För jag var lite sådär... Inte orolig, men lite så här att man tänkte att det kanske inte var så mycket studentliv och inte så mycket kulturliv. Men så blev man ju väldigt, alltså man blev ju motbevisad nästan direkt för att det är ändå väldigt mycket att göra här. Oh ja, definitivt. Jag är precis flyttat från Göteborg då. Det har gått ungefär 5-6 år. Så det är en ganska markant skillnad när det kommer till storlek och liknande. Men det är ju inte samma kultur som man har i Göteborg exempelvis. Men du blir bemött av en helt annan kultur som är väldigt intressant för att det är en kultur som inte riktigt finns i södra delar av Sverige. Och det var ju bara det här att när man kommer till staden och allting står inte bara på svenska utan exempelvis biblioteket står på samiska och så får man lära sig att det är huvudstaden för den typen av befolkning. Så det var ju så här, saker jag inte hade någon aning om. Och det var jättekult att då kunna lära sig mer om olika typer av kulturer som man inte får lära sig om i resten av Sverige. Jag tycker också att det som gör att när det är ett lite mindre ställe så blir det ju också att man kanske tar sig ut på mer saker. Vi har haft liksom en grupp i min klass där vi har kört musikquiz tillsammans ett stort gäng varje onsdag. Och det är liksom utanför att man hänger i skolan eller att man går på studentpub eller sådana saker. Så att det har snarare varit att man får liksom sålla lite grann och prioritera vad man ska göra för att hinna med både att umgås och studera. Ja, absolut. Det är, om man är orolig för att, som sagt, som du säger, att det inte finns så mycket liv i stan, då har man helt fel. Jag tror inte man ska vara rädd för det. Nej, verkligen inte. Det finns hur mycket som helst. Det finns stora marknader under sommaren exempelvis. Och sen så också, och jag kommer inte ihåg, är det Yran den heter? Ja, Storsjöyran. Storsjöyran, och det är tyvärr en av de största festivalerna i hela Sverige. Det är hur många som helst som åker hit. Jag har inte upplevt den än, men jag är väldigt exalterad till när jag har möjligheten att göra det. Så det är ju bara en till sak som du inte kan få i resten av Sverige. Och just att det är mitt i stan också, för jag tänker lite grann på att där jag kommer från Västerås, jag flyttade upp från Västerås för att plugga här. Och där tänker man ju på avstånd att jag tyckte att jag bodde mitt i stan då. Men jag menar, det gör man ju verkligen nu i Östersund. För man har ju promenadavstånd till allt. Även till när Yran är i stan. Så har man ju liksom nästan så att man kan höra musiken från sin egen balkong. Eller sitt eget fönster. Liksom. Oh ja. Man är mitt absolut i det. Absolut.
Absolut, och du kan verkligen gå nästan överallt. Jag bor ju 3 kilometer från skolan exempelvis på en ö. Vilket är jättemysigt att bo på en ö för första gången i sitt liv. Men vill jag gå till stan, då kan jag göra det och det tar mindre än en halvtimme. Vilket är jätteskönt, och det kan man ju inte riktigt säga om Göteborg. Där det tar en halvtimme bara att ta sig från ett köpcentrum till ett annat exempelvis. Och så blir det ju också så, tänker jag, just i och med att de har den här bostadsgarantin, så man slumpas ju ihop med mycket andra studenter. Så bor man i studentlägenhet så har man liksom hela tiden andra studenter runt omkring sig. Och det upplevde jag var lite grann så där att då skaffar man ju vänner lättare, för det är alltid någonting som händer. Så det är väldigt lätt att lära känna grannarna också liksom, för att alla bor mer eller mindre tillsammans. Ja, absolut. Och det är ju jättemysigt. Eller inte tillsammans, och, men... Ja, men så, man bor nära varandra och så här. Ja. Och eftersom att man har en gemensam koppling, som exempelvis att vara student, så blir det ett helt annat sätt. Svenskar är ju väldigt vana det här att man hör en grann i trappuppgången och går inte ut. Typ. Men när man bor med studenter och man har någonting gemensamt, då är det helt annorlunda. Så jag har ju en granne som pluggar psykologiprogrammet. Och när hon flyttade hit, då var det typ i vintras, och helt plötsligt så går jag ut via min dörr. Och där så hänger liksom ett paket med massa saffransbullar som hon har bakat och ville så här. Och då gick jag och lämnade en julmus utanför så här hennes dörr. Och det är jättemysigt att man vågar umgås på det sättet. Och jag har varit över någon gång och kollat på film och så här liksom. Så det är jättemysigt. Ja, för det kan ju annars vara ganska läskigt, speciellt om man är, alltså om man kommer direkt från föräldrahemmet att bo själv första gången. Men här blir det liksom inte så stor tröskel, för dels så bor man ju nära andra studenter, och sen har vi ju också introperioden när man liksom får lära känna sin klass och människor från årskurser över och så, om man säger. Så att här får man liksom en ganska bra start, tycker jag, i det. Ja, absolut. Det håller jag helt fullkomligt med om. Och man bor ju generellt sett i studentområden. Så här är det ju generellt sett studenter som bor. Och om man är orolig för att det kanske blir högt, det är ingen fara. Jag har knappt hört mina grannar en enda gång. Och jag är ändå, du vet, den här personen som är en liten gammal gubbe. Även fast jag är 23, så hör jag på natten så knackar jag på. Den är ju jag. Och jag har aldrig behövt göra det. Så även fast man bor i studentområden, det är inte högt. Och det är bara en mysig gemenskap, och precis som du säger, på universitetet också, med inspark och liknande. Jag tänkte att vi skulle gå in lite grann på det, alltså Mittuniversitetet som lärosäte. Vad har du för intryck från liksom skolan i sig? Jag har ett jättepositivt intryck. Det är några av de bästa professorerna och lektorerna jag någonsin haft. De är jättetrevliga, de ser till att verkligen ge gediget mycket information. Och sen har jag också haft turen att jag är gästföreläsare på Mittuniversitetet med flertal olika kurser. För att jag har en kompetens från tidigare som de har sagt att men vi har inte supermycket de här kompetensen. Och då är de inte rädda att ta in någon som kanske inte är lektor exempelvis. Så de ser verkligen till att har du kunskap som de kanske inte har just då, då är de mer än glada att lära sig från varandra. Och det är jättestort, för det gör man inte i resten av Sverige. Det är så här, det är inte en grej. Och här, det har varit flera olika studenter som bara, men det här kan jag, det här har jag jobbat med. De bara, absolut, då skapar vi en föreläsning tillsammans. Och det är väldigt unikt och så coolt. Jag upplever att man tar vara på varandra på ett annat sätt när det är ett mindre universitet. För att jag upplever precis som du säger att det är inte alls lika hierarkiskt. Alltså, de flesta lärare, man blir liksom bekant med sina lärare på ett annat sätt för att man har ganska små grupper ofta. Så jag menar, alla mina lärare kan ju mitt namn och liksom har och jag har ett ansikte på dem och de har ett ansikte på mig och jag vet alla i min klass och sådär. Så att det är så skönt att ha den kopplingen och snabbt komma in i det på det sättet. För då har man ju också en annan, den här relationen att man kan ta hjälp av varandra. Ja, definitivt, definitivt. Och det är också det här att, precis som du nämner, att man inte är lika många i en årskurs. Nej. Vi är typ 32 i min årskurs här för mig. Och om man kollar på motsvarande på exempelvis Linköpings universitet som också har nu HR-utbildning, där är de minimum 60. Och de har typ aldrig möjlighet att prata med sin lärare, medan vi har ju möjlighet att prata med dem. Och vi har programråd och liknande, vad vi tar upp, det lyssnas verkligen på. Så vi har ju gett feedback och de bara, okej, men då ska vi skriva om den här kursen. Och de gör det faktiskt. Och
det är så stort, så man har verkligen möjlighet, eftersom att man är mindre också, att kunna ge feedback och bli lyssnad på ett helt annat sätt. Ja, och man får verkligen känslan av att lärarna finns där för en. Att de är där för att skapa liksom en kunskap hos mig som student. Och de är så måna om att erbjuda hjälp och liksom ta om saker på olika sätt för att man ska förstå, för att man ska hänga med. Och jag tycker det gör ju allt, verkligen. Ja, absolut. Jag har ju haft en kurs där jag har haft en komplettering, exempelvis för jag hade missförstått uppgiften. Och då var det inte konstigt alls att jag och läraren hade kontakt. Hade jag någon fråga, då förklarade han vidare så att jag fick en förståelse. Ah, det var det här han var ute efter, inte den här typen av analys. Och det funkade jättebra. Han svarade snabbt. Vi hade en jättebra kommunikation. Så lärarna är verkligen där för att hjälpa. Mm. Och hjälper mer än gärna. Ja, de går lite grann den här the extra mile, så att säga. En liknande situation där en lärare ganska nyligen faktiskt erbjöd en extra föreläsning i ett ämne. Bara för att vi som klass hade lite svårt att förstå upplägget. Så då tog den läraren liksom extra tid från sig att bara gå igenom allting steg för steg, långsamt, lugnt och tålmodigt. Och så blev det liksom så att alla fick komma med på det tåget. Och det är ju fantastiskt. Ja. Det är en möjlighet mitt universitetet har som många andra universitet inte har. Och det är jättefantastiskt. Exakt, man måste bara våga fråga om hjälp också, såklart. Exakt. Och vågar man själv inte fråga, man kan alltid be en vän eller liknande att fråga på sina vägnar. Man kan verkligen ta hjälp av varandra. Vi är en grupp, vi är ett universitet tillsammans, inte enskilt. Nej, men precis, och man får ju också väldigt mycket hjälp av, vad ska man säga, jag vill säga liksom faddrarna, studenter som har kanske gått året över en eller liknande i program eller i kurser för den delen också. Absolut. Det är väldigt sådär att man gärna delar med sig av anteckningar och liksom hjälper till att diskutera ämnen och sådär. Absolut. Jag var ju fadder exempelvis nu. Jag går andra året utav tre. Så jag har ju precis varit fadder. Och om det är någon från årskurs ett som har någon fråga, då skriver de alltid till mig oavsett vad det är. Och sen så exempelvis, vi har VFU, så praktik i 10 veckor, början av år 3. Och då har de som går år 3 nu, de har så skrivit ner alla namn och e-poster och kontaktuppgifter till dem de har haft VFU hos och skickat dem till oss. För att det ska bli lättare för oss. Och så skriver vi ner allting tillsammans. Och det är verkligen en gemenskap som många andra ställen inte har. Man hjälper verkligen varandra på alla olika sätt man kan. Ja, alltså jag har också varit fadder. Och det är man ju lite för livet, känner jag. Man är liksom inte klar när studenterna inte längre är nya studenter, utan det är man ju liksom fortfarande. Även om det var ett år sedan jag var fadder, så kan man fortfarande liksom få hjälpa till när det behövs. Exakt, ja, och jag personligen tycker det är jätteroligt att de vågar, och vi är ju det tillsammans. Och det är ju bara roligt att kunna hjälpa. Och typ om en ettorna har svårt med den här kursen, men det är lugnt, här har ni våra anteckningar. Så om det är någon fråga ni har, kan det vara det här. Och vi har precis gjort kompetensbaserade intervjuer exempelvis för första gången. Och då hade vi lite problem att komma på med vilka frågor ska vi ha. Och då frågar jag personen i trean som intervjuade mig, så här, har du dina anteckningar? Han bara, absolut. Här har du dem, här kan du kolla om du vill ha några tips. Mm. Och det var jätteskönt att jag bara kunde skriva. Och han bara, jajamän, här. Ja. Jag har liksom kontakt med studenter som har gått ut, så man kan liksom få tips och hjälp med och lite så här mentorskap inför att söka jobb och sådär. Det är ingen fin grej med att vara lite mindre universitet, man blir lite mer liksom tight-knit i det. Verkligen. Men framtiden då, om vi kommer in på det lite grann, hur ser du på, du får ett snabbt svar här. Hur ser du på framtiden och på liksom kommande yrkesliv och arbetsliv? Jag vill bli lektor inom socialpsykologi. Så min plan är att fortsätta få betygen jag har nu och göra en master i Edinburgh på socialpsykologi. Och sen då göra en disputering inom det. Känner du att du liksom får bra stöd från Mittuniversitetet i att liksom komma vidare på något sätt?
Absolut, om jag har några frågor, som att man använder sig av ett annat system exempelvis, så ser de sig till att verkligen svara där, men det är det här du behöver specifikt. Så de hjälper mig verkligen att ta mig i rätt riktning och är glada att det är någon som gör något akademiskt. Så jag säger bara, här har du all hjälp du behöver för att göra det akademiskt. Ja, men det är perfekt. Men nu, då får jag faktiskt tacka dig för att du har delat med dig av lite erfarenheter. Så här. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Ja, som blivande student eller om man funderar på att börja studera så kan man ju ha väldigt många frågor. Och på Mittuniversitetet så jobbar flera duktiga studievägledare som dagligen svarar på frågor om kurs- och programutbud. Och vi ska nu prata med Linda Rasmusson som är en av våra då fantastiska studievägledare. Och ni kan ställa frågor till Linda via Q&A-funktionen. Så har ni någon fråga, passa på och skriv den. Välkommen Linda. Tack, vilken härlig presentation. Ja. Ja, det tackar jag för. Tack för att du är här och delar med dig. Ja. Ja, just, som sagt, när man är ny student eller när man börjar fundera på att studera så kan man ju ha jättemånga funderingar. Och jag tänker att när du blir kontaktad i din roll som studievägledare, vad är de vanligaste frågorna och vad brukar du svara? Ja, jag skulle säga att de vanligaste frågorna är behörighetsfrågor. Vilket ju innebär att man frågar efter vilka förkunskaper behöver jag för att kunna plugga på det här programmet eller på den här kursen. Mm. Och då kan det ju faktiskt vara lite olika svar beroende på vilket år man gick ut och fick sitt gymnasiebetyg. Om vi pratar om grundprogrammen nu då, inte magister och master. Och då brukar vi kunna hjälpa till med det och se liksom, vad behöver just du för att kunna ansöka till det här programmet. Det är liksom den, ja, det är bland de vanligaste frågorna skulle jag säga. Ja. Jag tänker, om man då inte har riktigt all behörighet, jag har hört om någonting som heter basår. Ja, just det. Och det är ju om man vill plugga åt naturvetenskapliga eller tekniska ämnen. Mm. Då kan man gå på basåret om man inte har den kompetensen helt enkelt som det frågas efter. Eller förkunskaperna som vi pratar om då. Okej. Och då kan man få det. Och det, då studerar man egentligen inte på högskolenivå utan man studerar på gymnasienivå. Okej. Och då kan man gå basåret. Och så kan man dessutom få platsgaranti på ganska många av våra framförallt ingenjörsutbildningar. Okej, så det kan vara en väg in där om man liksom behöver först läsa till lite grann. Ja, precis. Men det ska väl tilläggas också i ärlighetens namn att de ämnena kan man ju också läsa in på komvux. Mm. Men då har man inte samma platsgaranti? Nej, precis. Nej. Helt rätt. Ja, det är rätt. Och man läser dem liksom inte i ett paket. Om inte komvux erbjuder ett paket förstås. Nej, då måste man plocka ihop dem själv. Ja, då plockar man dem själv, precis. Yes. Om man funderar på universitetsstudier, om man liksom sitter och är i valet och kvalet. Har du några bra tips? Vad ska man tänka på? Du menar om man inte vet alls vilket område man ska välja? Eller ja, men till exempel, jag tänker liksom att man sitter och funderar på, ska jag börja plugga till hösten och vad kanske? Eller hur ska jag välja? Hur ska man tänka då? Alltså då skulle jag säga, nummer ett, kontakta en, boka ett möte med en studievägledare. För det kan ju bli ganska omfattande. Man vill ju veta vem personen är, vad den har för intressen. Vad den väger liksom för och emot vad det gäller liksom att få jobb och intresse. Det blir väldigt individuellt skulle jag säga. Så absolut boka en tid med oss, tänker jag. Jag tror att det skulle finnas någon länk till det här också någonstans. Ja, det kommer upp lite länkar i chatten hur man kan kontakta er studievägledare. Ja, precis. Och jag såg nu att jag fick en liten fråga här. Vad är största skillnaden mellan att plugga på gymnasiet och högskolan eller universitet då? Då skulle jag säga att största skillnaden är att du måste plugga mer självständigt. Du måste kunna lägga upp, ha egen disciplin och ha lite struktur. För det är mycket mera
arbete, plugg som landar på att du måste styra upp dig själv. Mm. Du har ju alltid såklart din lärare att tillgå, men det är ju inte föreläsningar varje dag, utan det kan vara föreläsningar några gånger i veckan. Mm. Och är det distansstudier, då är det kanske ännu mer sällan. Mm. Och där tänker jag på en annan fråga som vi brukar få. Framförallt om det är utbildningar som ges på distans. Då brukar ju många fråga, tror att jag kan jobba heltid samtidigt? Mm. Och då brukar vi nog alltid svara att det kanske inte är jättetopp att jobba, och jobba heltid. För det blir två heltider helt enkelt. Mm. Jag tänker också att i min erfarenhet, nu var det ett tag sedan jag gick gymnasiet, men jag skulle nog säga också att det är precis som du säger, att man har mer ansvar. Och med det kommer ju också att man har mer frihet. Alltså det är upp till dig att gå på den där föreläsningen eller inte, att lämna in saker i tid, att se till att hjälpa varandra i grupparbeten och i klassen och sådär. Så att det är mer ansvar, men det är också mer frihet hur man löser uppgifter. Absolut. Och ett tips då liksom till alla där ute, att funderar ni på att börja studera på universitet, ta reda på hur ni lär er bäst. För alla lär sig på olika sätt. Vissa vill läsa, andra måste anteckna. Några behöver lyssna och någon behöver diskutera. Så att fundera på liksom när snappar jag upp information bäst. För det är ganska mycket att ta till sig information på universitetet. Och har man då liksom redan funderat över det där, då har man liksom ett försprång redan innan man börjar. Mm. Vilken studieteknik har jag helt enkelt? Ja, exakt. Mm. Jag tänkte att vi ska ta en sista fråga också gällande om du har några tips för om vi har några nya campusutbildningar inför höstterminen nu 2021. Ja, vi har ju en civilingenjörsutbildning mot teknisk kemi som är i samarbete med KTH. De har läst de sista två åren i Stockholm. Och det är alltså en femårig utbildning. Så du läser de första åren på mitt universitetet. Två sista på KTH, om du vill det. Mm. Så det är ett samarbete? Det är ett samarbete mellan KTH och Mion. Som vi förvisso har haft förut, men nu har vi gjort det till ett eget program också. Mm. Man kan välja teknisk kemi och studera bara på universitetet, men då är det ett annat program. Och nu tar vi en sista snabb fråga här som jag såg vi fick in precis. Skillnaden mellan yrkesutbildning och universitetet. Det är en fråga specifikt gällande socialpedagog gentemot Mittuniversitetets då nya utbildning psykiatrisk omvårdnad. Och vad var den andra? Frågan var nog framförallt socialpedagog som yrkesutbildning tror jag det gäller. Då gissar jag på att den personen menar socialpedagog kanske på yrkeshögskolan. Mm, ja, och skillnaden till våran utbildning på universitetet i psykiatrisk omvårdnad. Ja, okej. Då måste jag ens tänka. Är våran på 3 år och den här på 2 år? Yrkeshögskoleutbildningen brukar nästan alltid vara på 2 år. Mm. Så det kan vara en skillnad. Fast nu har jag inte helt koll i huvudet på om våran är på 3 eller 2 år. Men det kanske är någonting man kan höra av sig till er om och kolla vidare på. Ja, absolut. Det är bara att chatta eller ringa. Ja, men jättebra. Eller boka samtal. Ja, jag känner att tiden rinner ut lite här, så jag får tacka så jättemycket för dina svar. Ja, det gick snabbt. Ja, det gjorde det. Ha det men gott. Som sagt, kom gärna in med frågor på mail, chatt eller telefon. Ja, men jättebra. Tack så mycket. Tack så mycket, Linda. Tack, hej. Ja, och sen avslutningsvis då så vill jag faktiskt tacka er som har tittat, för att det är ju för er vi har den här inspelningen. Och jag hoppas att ni har fått svar på några frågor, men är det så att ni känner att ni har missat att ställa någon fråga eller vill ha mer information, så kommer vi köra fler webbinarium denna vecka. Varje dag 10:00, och ni hittar en länk till schemat i våran chatt. Jag vill även tipsa om vår hemsida mion.se. Där finns det både mer information om våra program och kurser, men även
information om hur studentlivet funkar och hur våra campusorter är. Så att kika in på mium.se så har ni mer information där. Och så hoppas jag att vi ses i framtiden. Tack så mycket. Hej!